välkommen till ett nytt avsnitt av julkalendern. Det är onsdag, det är den 7 december. Idag kör vi rött och blått. Och det är vackert, och det är härligt, och det är underbart. Jag får börja med att be om ursäkt för gårdagens klipp. Jag lyckades ju klippa mig själv rätt över ögonen. Så jag hoppas att ni såg ukulelen okej i alla fall. Vi hade ju sån fantastisk miljö, så jag ville inte slänga det klippet ifrån Kungsmässans underbara julstämning där, va? Idag är vi tillbaka. Det ska bli en ny ukulele-lektion. Ukulelen är fortfarande stämd i B, Fis, D och A. Vi har David, A7, Gustav, E-moll. Fyra ackord har vi hunnit gå igenom än så länge. Idag ska vi spela treackordslåtar, tänkte jag. Ett treackordslåtsmedley ska det bli, långt som skam. Så nu kan ni sjunga med där hemma och spela med för glatta livet. Jag får en del frågor skrivna till mig. Så, men hur får man tag i ackord och sådana grejer då? Ja, antingen kan man spela efter vad man hör och vad man tror att det är för ackord. Och så kan man sitta och så här, ja men där kommer den, då kommer nog det där sen och så kommer den och sådär. Eller så kan man leta upp det på nätet och skriver man ackord efter när man gör en Google-sökning och så får man oftast upp ackorden på låtarna. Mer information om detta har jag ju på mina kurser. Så vill ni gå en ukulelekurs här nu under våren så är ni välkomna. Gå in på tobiashermansson.se/ukulele så finns all information där om ni vill veta mera. Idag ska vi spela i D-dur med tvättpedagogen. Upp ner, ner, upp ner, ner, upp ner, ner och i tvättpedagogen. Och ska vi spela saligt många låtar på tre ackord. D, G och A7 är det enda vi behöver kunna. Gitarren har jag haft sen liten grabb jag var. Det är min allra bästa skatt och den vill jag ha kvar. Ja, min gitarr. Ja, min gitarr. Men det är en ukulele, en trogen vän, som jag har haft sedan 2005. Dess spröda ton, den är ej bizarr. Men det är en ukulele och inte en gitarr. Leende gull, bruna ögon har jag fått. Kanske, kanske, kanske
I was just a little baby. Well, I didn't have many toys, but my mama used to say, Tobias, you got more than other boys. Well, you may not be good looking and you may not be too rich, but you never ever be alone, 'cause you got lucky lips. Lucky lips are always kissing. Lucky lips are never blue. With lucky lips you'll always find a pair of lips so true. Don't need a four-leaf clover, rabbit's foot, or a good luck charm. With lucky lips you'll always have a baby in your arm. Blandade låtar som går på tre ackord. DGA7. Så kan ni DGA7, nu slänger jag in ett D7 ibland på vägen, och det ska vi spara till några klipp längre fram, ska berätta lite mer om D7. Men kan ni DGA7, tvättbelekom, så klarar ni väldigt långt på en fest eller någonting om du vill sitta och spela lite grann. Tack för idag, vi ses igen imorgon under en enormt stor dag närmare julafton. Ta hand om er. Tack.